Välkomna till geovloggen. Här står jag vid Gunnebo slott, strax söder om Göteborg. Men hur hamnar vi här? Ja, hur hamnar vi här? Jag vet inte. Nej. Vi körde hit från genom olika kommuner. Vill ni se hur vi kom hit så fortsätt titta. Och gillar ni äventyret så vet ni, släng in en prenumeration. Nu ger vi oss ut på äventyr. Vi är helt inne i att försöka lösa en labb. Vi åker. En tradd här med, ja. Nu har vi vaknat upp och ätit frukost och landat i Lerum. Och här ska vi ta en virtuell där man ska ta kort på sig själv. Och den här bron var det, va? Ja. Nu ska vi se. Här är bron i bakgrunden och här är jag. Vi tar en bild. Nu ska vi vända på kameran. Så. Där är bron, där är hon. Där. Check på den. Snygg bild. Har en, men det är nästan bättre bakgrund med ån eller någonting. Eller vad tycker du? Jag gör som hon gjorde. Där är bron och där är jag. Snyggt. Det här var jättefint. Ja, visst var det. Och du snackade om att det fanns en tradd också. Då letar vi reda på tradden. Tradden ska vi ha här. Nu ska vi se. Är den under bron? In stone wall. No. Ja, det, In stone wall. ja, det är ju, måste vara ner. det är ju en mur där nere. Men det är bara en terräng 1,5 eller? Ja, då är det en sten där vid axelhöjd, men ja, low stod det. Det var inget där. På andra sidan. Nej, den lyckas vi inte hitta. Vi åker vidare mot nästa. Det finns ju massa andra cacher att välja på. Ja. Och där löste vi precis ett labbsteg här i Jonsells fabriker. Med anor från 1833. Här ska vi ta en virtuell igen. Och så snackar man om traditionell i närheten. Det är många appar. Nu ska vi in i CGO och sen ska vi in där. Och på bron. Ja, nu gör vi så här. Och här är vi jättefint. Och här har vi en GPS och så har vi en bild. Wow! Snygg bild. Som alltid. Det ska vara en tradd här också. Det är många appar har jag på kameran och det är CGO och det är labb-appen och så ska vi ha en traditionell. Gud vad återställd där känner jag för dagen. En mugglare på gång. Igen. Ja. Kom igen. Ska jag klättra det? Ja, kör mig. Utforska hela bara. Framme vid nästa labbsteg.
där vi ska svara om någonting. En vit skylt. Vilket skånskt företagsnamn stod det på den? Har du? Det var rätt. Stod där uppe. Nu går vi vidare i den här vackra miljön. Här är Juteväveriet. Nu ska vi gå upp till kraftstation. Som byggdes mellan åren 1900 till 1903. Tvåtal i ton. Ja, här står det. Ska jag lägga ihop de där två? Ja, men om vi lägger ihop de där två talen som står på den här skylten så blir det ju ett tal som är högre än 2. Jag tycker ni själva ska ta er till det här stället och gå den här labben. Jättetrevligt. Jag har tänkt en fika när jag tänkte. Här har vi kommit fram till en kanal där ungdomarna förr i tiden tävlade om att hoppa från den här klippan eller simma i den 100 meter långa tunneln som är där. Man ser knappt tunneln, men ja, där skulle de simma. Då har vi klarat labben, vi har klarat labben. Nu lämnar vi fabriksmiljön och åker vidare till nästa kommun som vi behöver. Härryda kommun. Vad ska vi logga där? Har man klättring av något slag? Ja! Det är kul. Det blev inte riktigt som vi tänkte oss på den där T4, så vi tog sikte på en virtuell istället. Nu blåser det vid vattnet. Kommer in vind från vattnet där. Här i alla fall ska man spaka ut sig. Så jag tänker att jag gör så här. Jag ska välja antingen kapellet där eller kyrkan där. Och här har vi spöket. Snyggt. Så, vänta, jag ska ta den. Går det bra för dig? Det här blåser så mycket. Nej. Snyggt. Bra, nu får du ta Blev det mig. något spöke, Det var eller? jättebra spöke. Har jag rätt nu? Vad står det? Det blir säkert bra det här. Nu åker vi vidare då. Var ska vi nu? Nästa kommun är Munkedal. Nej, det heter inte. Vad heter det då? Mölndal. Mölndal heter det ju. Nu är vi på väg emot Gunnebo slott här uppe. Och där ska vi logga en traditionell med svårighet 3,5 och terräng 3. Varför vi har tagit oss hit är ju också för att vi behöver den här traditionella till någon challenge. Det är mycket sånt nu. Den här behöver vi. Den behöver vi. Allt behövs. Allt behövs. ...12 meter. Fanns en steg här. Ja. Den tar vi tillbaka. Ta den tillbaka. Nu är vi nära. 12 meter. Trappsteg tror jag. Ja, här är den någonstans. Jag smyger så vi inte skrämmer kanske. Jag ser något. Gör det? Kolla, kolla, kolla. Ingen TB. Det stod att det skulle vara en TB i. Eller att någon hade lämnat, men den kunde ha försvunnit efter. Vill du skriva? Lugn.
vill. Jag är väl ständig sekreterare eller vad? Jajamän. Vi undersöker cachen vidare. Är det här en TB? Nej. Är det här en TB? Nej. Det här då? Nej. Det här var ändå så här, något skattmynt. Det skulle kunna vara en TB det här. Hade det varit? Nej. Jag gör så att jag lämnar min TB i alla fall. Lämnar ett litet visitkort här. Därpå finns en TB-kod. Det är väl bra. Stänger vi igen den. Återställer och lägger tillbaka. Återställd och klar. Det var allt från den här dagen på vår roadtrip här med västkusten. Men det kommer mer. Så lägg in en prenumeration. Och ge gärna en tumme upp. Så hörs vi snart igen. Hej då! För vi vill ha mer!